På och njut av all den kultur som Stockholm har att erbjuda. Kom till konserthuset, vi har tunnelbana rakt in i huset, bussarna stannar på Sveavägen, taxistoppet är på Kungsgatan och ett eget parkeringsgarage. Men gå också till Operan, Dramaten, Ervalhallen, Golfoperan, passa på och njut. Och hjälp mig att motarbeta alla galningar som säger att man ska spara på kulturen. Kämpa!